får vi försöka tänka oss tillbaka till mitten av 1850-talet. Det var alltså en tid då konventikelplakatet fortfarande gällde. Det var konventikel, det var alltså ett ord för sammankomst. Det var att komma samman så här gick inte an om det inte fanns med en präst i samlingen. Och nu har inte jag kollat upp här i förväg hur det är. Har vi med en präst här idag? Där har vi en präst. Två präster. Tre. Ja, men då sitter vi säkert där. Då behöver vi inte vara oroliga. För hade inte de här prästerna varit med idag så hade vi kunnat åka fast för länsman. Och då hade det gått illa för oss. Den här Olof Gabriel Hedengren som byggde det här bönhuset 1855, han blev faktiskt åtalad för det här att han samlade folk utan att en präst var närvarande och man delade nattvarden tillsammans. Och han blev åtalad för detta och ställd inför landshövdingen i Örebro. Idag är landshövdingen här. Välkommen hit. Vi vill inte vara rädda för landshövdingen heller. Men han friades i alla fall. Vanliga torpar och statare, det kunde man kasta i fängelse och misshandla. Men det var inte så lätt att göra det med en namnkunnig godsägare. Och dessutom så var han bekant med både landshövdingen och sockenprästen. Och därför så gick det bra. Olof Gabriel Hedengren hette alltså han som byggde det här bönhuset 1855. Det är Sveriges äldsta bönhus idag i sitt slag. Och han var godsägare här på Israel. Han föddes 1812 och dog 1870. Men mitt i sin livsgärning han hade alltså mycket framgång här på Israel. Ett mönsterjordbruk och han var aktiv i politiken. Och det var en man med framgång i profant hänseende. Men mitt i denna framgång så drabbades han och hans Ulina av en stor tragedi. Alla deras fyra barn, de hade fyra stycken då, dog inom loppet av ett halvår. Och det här gjorde ju Hedengren djupt deprimerad. Som tur var så började han läsa Bibeln. Och en dag så sa han till sin fru, Guds ord ska hjälpa oss ur vårt elände. Och nästan genast här så började han samla sin anställda, sitt husfolk. Samlade han här uppe på mangårdsbyggnaden, en annexbyggnad. Till morgon och aftonbön. Och snart så började ryktet gå om Hedengren. Det visade sig att han var väldigt duktig predikant. Och folk kom hit ifrån granngårdarna och ifrån grannsocknarna och snart så kom de från hela verket. Så det här bönhuset blev fullt. Det här har fått in 700 personer kan man säga. Jag vet inte hur många det är här idag men det måste ha varit ganska trångt i alla fall. Så det blev alltså väckelse här på Liseberga. Och här från Liseberga utgick sedan många olika rörelser. Men hur gick mötena till då här på Liseberga? Det vet vi inte riktigt hur det gick. De fanns ingen riktig gudstjänstordning har vi hittat i alla fall. Men som sagt var flera av de ingredienser som fanns i mötena kommer vi vara med här idag. Vi får i alla fall tro att Hedengrens predikningar dominerade mötena. Han var ju en väldigt bra talare. Först så säger man om honom att han läste innantill i Bibeln och Luthers katekes läste han ofta. Det var en bra undervisningsbok, katekesen. Och så läste han gärna barns och stillare kommer vi också få höra här sen. Men efterhand så börjar han tala egna ord. Och det lockade väldigt många. Han var en andlig ledare som talade om Guds nåd och tro och om
omvändelse framför allt. Många lekmannapredikanter har det stått här i den här predikstolen. En av dem som stod här var en som hette August Karlsson. Han var en lantbrukare borta ifrån Vintrosa. Och han blev en av de här grundarna till det som blev Helgelseförbundet sen. Och Edvard Hedin på Torp som är godsägare där blev faktiskt frälst här i bönhuset. Och idag så är ju Torpkonferensen är ju på hans gamla gård. De börjar ju där imorgon, men kanske att en del av er kommer vara med där. Sen sjöng man ju väldigt mycket på Lisebergs. Först så började man sjunga ur psalmboken. Det var gamla andliga visor och sånger. Men allt eftersom så började man sjunga egna sånger som man hade satt ihop och diktat. Framförallt så var det Lina Sandellberg och Carl-Olof Rosenius. De var ju alltså goda vänner med Hedengren, och Rosenius han var ofta här och predikade också. Rosenius han var ju en som grundade Evangeliska Fosterlandsstiftelsen. Man brukar säga att Riseberga var lite grann av EFS högborg. Sen bad man naturligtvis väldigt mycket här på Riseberga. Det var nog gärna bönemötena. Och så firade man också nattvarden här i bönhuset. Altarrunden, det sänkte man faktiskt ner ifrån luckan här i taket. Ni ser att genom den utan luckorna är det, Lars-Ingen? Det vet ni inte. Men den sänktes i alla fall ner här, så blev altarrunden här och så kunde man böja knä och få nattvarden. Men på den tiden var det alltså straffbart där det inte fanns med en präst. Och Hedengren hade mål om att få med prästerna. Han ville att det här skulle bli en karismatisk rörelse inom Svenska kyrkan.